Okej. Jimmy fixar bilen. Har vi inte limousin? Har ni inte limousin eller någonting? Nej, då drar vi på begravning nu. Ja, nu drar vi, nu drar vi. Jag är redo. För efter limon. Jag är redo, sörjer min bror! Jag har inte riktigt tid nu, du får gå fort. Fan, åker jag med då? Griffin? Ja? Jag vill inte. När det är begravning, det kryllar av folk gör det. Det är dyngmycket folk här, det är säkert fan 25 pers, fan halva, mer än halva servern inne för Kennys begravning. Vem har dött? Så han kommer inte lida med. Kenneth kommer kanske tillbaka längre fram. Han... Mäktigt, det är skitmäktigt det är ju. Han ska komma tillbaka någon gång kanske, vi får se hur vi gör. För han, enligt Sunli så han dör, så jag vet inte om jag ska köra på det att han är död. Eller att han kommer tillbaka senare någon gång bara, jag lever liksom, jag vet inte fan vad vi ska göra. Men så länge så kör vi på att han är död. Nej, vet du vad? Vi sätter på grillkrydda igen. Sätt på grillkrydda igen. Ja, det är grillkrydda. Var det fett man kommer tillbaka? Ja, lite, lite så faktiskt. Han kan vara bortrest för han är jagad av någon. Han har ju dragit in i en flitt i sig själv gjorde han där inne. Och sen har vi inte hört talas om det längre. Så vi får se vad det blir med Kenneth. Jag tror det kommer bli... Tänk om det blir Red Wedding där borta, typ Game of Thrones. Alla bara dyngskjuter varandra grejer. Följ efter Chris kanske då. Ja, vad mäktigt det är, seriöst. Jo, jag vet, men det är liksom någon som lirar han. Ja, det är jag som gjorde det. Jag spelar honom. Kom, vi sakna Kenneth. Kom tillbaka med långt äckligt hår och gräskjol och säg att du blivit blivit indian eller något. Ja, det är långt fram det i så fall. Det är långt fram det. Säg då RIP jobb. Då RIP jobbet då alltså. Ja. Det blir det ju. Så jag vill ju vara polis så länge som möjligt givetvis, så länge jag orkar. Den är ju så två karaktärer ändå, för kan man gå upp till polis och inte polis och så vidare, men grejen är att vi ska vara polis ett tag nu, så tänk inte att vi kommer komma tillbaka till Kenneth snart. Det kommer nog inte ske. Josef gillar jag faktiskt mer än Kenneth, ja. Är Frida så kör den, jag lovar.
Titt vad folk det är. Det är så jävla mäktigt. Där äger ju stenhårt. Firmatron, tack så mycket för att du följer. Tack så jättemycket. Uggie Buggie och alla ni, tack så jättemycket alla på ni som följt idag. Ni är jättesnälla, tack så jättemycket. Josef måste ju vara som sin bror Ken, kidnappa poliser och så vidare. Nej, det kommer han inte göra. Han är en skötsamma variant, fast lite konstig bara, typ så skev. Inte sjuk i huvudet, utan skev bara. Är det 30? Fan. Senil gammal gubbe, exakt. Han är lite mer gamling och tappar brillor, ser han inga och grejer. Och tror inte det skulle bli lika stor utan er server, nej. Nej för fan, det hade det inte blivit. Du vet, hade inte jag, alltså det låter weird att säga så här, men jag vet, jag streamar ju först på servern. Sen var det med Chris, för Chris var ju admin, så han, utan Chris hade ju inte det hänt. Det är ju ganska självklart, för utan han hade inte servern funnits. Sen började jag streama, sen kom Ipog och såg min stream. Tyckte så kul ut, han började streama, sen så var det bara en spiral efter det. Gick det, eller spiral så att säga, gick viral som fan gjorde det. Det är pissmång som kör. Det är riktigt mäktigt alltså. Att vara del av den grejen, att liksom... Och alla liksom känner varandra lite grann så här i... Som RPR, det är väldigt kul. Kenneth var ju precis som Josef i början, sen spårade du totalt. Ja, det stämmer faktiskt lite grann. Men Kenneth, Josef kommer aldrig spela ball ur på det sättet. Måste vara korrupt polis. Nej för fan, jag vill inte få sparken. Jag kan inte göra det sånt. Du vet, det är skitsträngt, Abledin. Med sånt där nu. Det är skitsträngt. Jag var nere fan för sparken nu idag. Första dagen, för jag hade på, gick med den jävla grejen på huvudet. Det jag skulle vilja vara med vet du, Josef är detektiv. Att jag får ha slips och sådär på mig. Och gå runt och vara lite såhär bäckaktig, om ni förstår vad jag menar. Det är väl typ, det skulle vara roligt. Om det, hur nu skulle det vet jag inte, men... Josef Wallander, lol. Men grabbar, ska ni inte åka? Jo, jag ska bara sätta på musik här. Ja, bra. Musik är viktigt. Musik är viktigt. Viktigt med musik. Ja. Vi är på väg, vi kommer. Musik ska vi ha, ja. Vi måste också ha musik. För Kenneth här nu. Sully har fixat, han har gjort det, okej. Det är ju fint där för det. Vad mäktigt. Josef Bäcka, precis. Elans efter Josef Flata. Ett original som har lämnat oss, exakt. Hörs musiken bra, eller? Lite högre så är det prima, okej.
Det är bra för att höra andra som pratar också. Nej, det är perfekt, okej. Kanske var perfekt då. Vet du, den här låten har haft länge, den här låten... Så är det bra, okej, nu är det bra, okej. Den här låten vill jag hitta när jag var typ 10 år gammal. Jag tittar på Face Off för mig. Jag hittade den till slut på Spotify, dygn, nice. Låt som VOP-musik. Gör du till dialekt? Nej, det gör jag inte. Eller kula. Det är så, min dialekt är så. Vad heter låten? M-I-S-E-R-E-R-E. Misere. Med Gregario någonting. Allergi miserie. Misere. Hej, hello. Tack så mycket för att du följer, tack så jättemycket. Fan fint det, låter fan som Halo-musik när man tänker på det. Ja men Halo har lite körigt sådär har det ju, det stämmer. Så du kör värsta partymusiken, har ju han det? Här, men jag är ju för fan... Min bror jag inte han träffar och grejer lite så mycket. Det är ju dyngsorgligt för vet du... Solifivar. Ja, vi är framme nu. Det är fint det. Kolla! Hur mäktigt är inte det här? Nej, jaha. Varsågod och gå ner. Tusen tack. Nu är det som så här, välkomna, tusen tack att ni kunde komma allihop. Nu är det släktingarna som går först. Välkommen allihop, vi uppskattar verkligen att ni alla är här, fattar ni det? Kenneth är med oss allihop, det här är hans bror Josef. Jag beklagar så. Och jag och Josef ska gå ner först. Josef får välja om ska sparka ut runa i havet eller slänga det backen. Vi sparkar ut den i havet. Vi sparkar ut den i havet för det hade Kenneth velat. Ni vet hur han var. Han var inte en lätt individ att ha något att göra med. Men han agerar, då får han agera. Och då ska vi göra oss likadant, fattar ni det? Jimmy Olsson, du följer med oss också ner. Du får sitta och spela på piano och örgörn. Vänta, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Du ska spela på orgel. Magnus, du kunde sjunga det va? Ja, precis. Bra, nu går ni vid anordnare så kommer ni in genom 2 minuter. Brist ut i åkonsignal, så här ska jag göra. Jag ska fan göra det, ska jag göra det. Hur känns det då, Josef? Det känns... Det är många känslor som kommer upp samtidigt, om du förstår vad jag menar. Blandade komplexa känslor. Ja, exakt. Det går överallt, gör det. Exakt. Det går från upp, ner, höger, vänster till bak och in, ut och in. Vill du köra? Jag tror det blir bra. Vill du hålla tal nu? Det måste du göra. Ja, jag saknar också honom. Kenneth, ja. Det var bra, en bra snubbe måste jag säga. Kenneth, ja, han var väldigt bra individ i nyst inne. Han hade ett ljus inom sig, men auran i mörkheten var för stor. Förstår du vad jag menar? Precis, han var för bra för sin egen kropp. Kroppen och hjärnan
Har du inte kapaciteten för Kenneths kärlek? Exakt. Du, vi ska hålla ett håll tillsammans känner jag, för känner inte vi på samma nivå. Du, det gör vi. Det gör vi som så här. Jimmy, ja. Nu börjar de komma ner. Du spelar hos Janna Davidsson. Våra tal så sjunger du. Okej, okay. Önskar ni något särskilt? Vänta, vi får stäga av här nu får vi göra det. Vi får stäga av här tror jag, för att det... Okej, okej, ja. Ändå lite mysigt, du. Ja, Josef, det är det. Vad tänker du på när du tittar ut här? Kenneth, att han älskade att simma när han var liten. Men jag vet ju hur hans morsa tryckte. Jag vet hur hans morsa tog i fötterna på honom. Drog ner där inte bottnade. Och så fick han simma in till land igen. Det var så hans uppfostran var. Han lär sig då. Ja, han lär sig. Så han lär sig simma. Kolla hur hon går ner där! Musiken. Det här är ju så jävla viktigt så det finns inte. Det här är för bra för att vara sant. Fan vad episkt! Så inåt helvete väl! Åh, shit! Känns så fint att jag själv blir tårig i det här, fint det. Där. För nu samlas jag för Kenneth gick bort till Indien. Alla kände att Kenneth var en bra individ i samhället. Gjorde bara bra gärningar och hade mycket kärlek i sin kropp. Lite för mycket kärlek för hans kapacitet av kroppen för att han inte spritta ut all kärlek som Kenneth hade i sig. Exakt, han hade en ljus aura. Han hade en ljus aura inom sig. Men den mörka aura runt omkring, den tog över på grund av samhällets struktur. Och det är ytterst tragiskt. Kenneth, han åkte till Indien för att hitta sig själv. Precis. Och Kenneth tog i Indien. Kan det mena att hitta sig själv i Indien? Jag efter tror det. Kroppen inte hade kapacitet för att visa Kenneth kärlek. Exakt, hans riktiga identitet. Gud hans... hans riktiga... Exakt. Hans riktiga identitet åkte vidare till de nya dimensionerna. Och det är precis, precis. Det som behövdes för honom. Kenneth finns förstörde alltid kvar för alla ni kände Kenneth. För att Kenneth försvinner, så måste alla vi dö. Men det gör vi inte för vi älskar Kenneth. Fattar ni det? Exakt, vi alla. Han var som en vattendroppe i havet. Har vi aldrig varit påverkade av honom och vi, han kommer finnas kvar inom oss för evigt. Amen. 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 Första distrikt. Amen. Give up. Amen. Är det någon som har något talan till Kenneth? Den vill bara ut med kärleken till Kenneth, för han sitter på ett moln naken och bara tittar på oss. Är det någon som har någonting att vilja säga till Kenneth? Jag är väldigt välkommen att säga något om ni vill. Jag vet att han inte var den bästa människan, men
Han gjort så gött han kunde med det han fick i livet. Kenneth som sagt, en bra individ gjorde allt gott för samhället. Och Kenneth kommer alltid vara en god människa. Fattar du vad jag menar? Han är där uppe. Lugg! Han är där uppe med... Dra på lite hosianna här, vi måste ha lite harmoni. Han är där uppe nu med sina barn där uppe. Njuter av sin tid. Har vi en psalm här för Kenneth? Psalm för Kenneth. Varsågod. Vem fan ska sjunga? Vem fan ska sjunga, säger Gandalf? Är jag god eller? Jag har rådjat köttkar. Det är lugnt, det är lugnt, Kenneth. Åh, oh. Tack så mycket. Bland oss. Är vi klara för detta avgravningar? Keep up! Vill du sparka ut runan? Åh. Flytt på dig. Kenneth, även fast jag inte träffar dig så mycket så älskar jag dig. Över allt annat. Fattar du det? Och Gud blev skapad. Och Gud tar väl hand om dig själv. Gud skapade dig till individen. Och Gud ska också ta hand om den individen. Jag vet inte vart du är just nu i vårt universum. Du förblir alltid Kenneth. Fattar du vad jag menar? Amen. Ja, amen. Jag vet min bästa kollega, min bästa rekryt. Ta väl hand om det där du är. Saknas mycket. Åh, vad de orden värmer. Jord är kommen och jord ska du återbli. Det gjorde en tjänst för hela världen. Och du betalade den tjänsten med ditt liv. Så din kropp kommer bli till jord. Och din själ går vidare. Gud tar hand om dig. Fattar du det, Kenneth? Amen. Ja, amen. Jag vill att du tar över de goda sidorna från din bror. Och spela om ditt arbete. Det är förstått. Absolut, det är förstått. Jag ska göra så gott jag kan i kåren. Mottag denna famn. Åh, tack så mycket, tack så mycket. Samlas på ett led här för en kram till Josef. Josef. Åh. Kenneth. Momentet mot mig. Att höra. Frida, kram inte mig. Det är Josef du ska krama. Sluta ta på mig. Vi har kramat Josef. Bästa kollega. Det är Josef, är bra. Ja, det funkar. Jag är glad att se det här, att du är här och observerar. Vi kommer samla in pengar och få Kenneths begravning så det kan ni ge till mig. Ska vi avlossa en salva för Kenneth? Ja. Konstaplar, ställ er plats! Dra i vakt! Chris tar hand om det. Distrikt. Keep up! Varsågod. Amen. Eldupphör! Hölsen i vapen! Uppställning. Magnus!
fattar det, jag fattar det. Jag älskar dig, Sully, vet om det. Kenneth, oh, tack. Vi snodde hans aska förut. Ja. Tack, Tovito. Kenneth kommer alltid finnas inom oss alla. Jag uppskattar er. Jag måste bara säga det till allihopa här. Jag uppskattar ni alla som kom hit idag och visa äran för min kära bror Kenneth. Och jag kunde komma alla finnas i mitt hjärta så. Och jag ska göra så gott jag kan för den här stan för att få rättvisa. Fattar ni det? Gå i Kenneths fotspår. Fattar ni det, frågan? Frågor på det? Har ni några frågor på det? Perfekt. Nej, vi fattar. Nej. Vill någon tillägga en liten sång eller en liten salm eller något sånt här till Kenneth, så gör det nu. Varsågoda. Var inte blyg. Kör på bara. Ja, visst är det någon som vill spela så, så kan vi köra Fields of Gold. Jag gör det, gör det. Kör på bara. En gravröd där ser jag, det gillar vi. Ja, jag vet. Jag vet mycket väl vad han gillade. Jag har en fråga, ja. Kenneth blev en ängel. Nej, han vart en identitet som vi inte vet vad det är ännu. För vi är för ignoranta för den kunskapen inom vår nuvarande kultur. Vi har inte kapacitet för att förstå vad Kenneth är nu. Exakt. Häll ut resten, det är till dig, Kenneth. Frågan är nu, de brukar ju ha sån jävla fika och skit efter begravningarna. Jag är så jävla dålig på törrpratare, det är bara irriterande med sån här kaffe och... Ja, nej, inget... Jag är med på menar. Jag är med på menar. Jag var nöjd med det här. Jag är jättenöjd med som det. Jag tackar er allihopa, jag älskar er allihopa, försvattar ni det? Okej. Jag älskar er allihopa. Och älskar Kenneth. Kenneth! Jag vet att du sitter där och tittar på mitt kön och slickar dig den tunga. Din sjuke jävel. Vart är du? Jag kan lova dig garanterat att han gör det. Jag orkar inte. Är det någon som har barn på G här, ska jag lova er att han observerar dem när ni lyssnar. Och han tar hand om dem. Amen. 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 Första distrikt. Amen. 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 Du? Du och jag ska till sjukhuset. Sen du är min dotter, fattar du? Ja. Tack allihopa för att ni kom. Tusen tack. För det kunde samlas. Tack så mycket, Loppe. Nu återgår vi till arbetet och sköter samhället så att inte alla andra åker i Kenneths spår. Fattar ni det? Gud dyker fram där också, ser jag. Ur berget och tittar på mig. Han stirrar ju rätt in i mig, Göran. Ja, det är Kenneth är i solen säkert. Han så observerar energin från Kenneth. Ja, jag tar in ett allting. Ja, ja. Observera Kenneths energi. Vilken talang! Kenneth. Tack. Jag ska avsluta med åttans gånger tabell. Jag ska avsluta med åttans gånger tabell. 8, 16, 24, 32, 40, 48, 56, 64, 72, 80, 64, 72, 80. 80. Så kan jag få lite applåder för det där kanske? Jag jobbar. Tack så mycket för applåderna, tack så mycket för applåderna. Jag tänkte vi måste lära oss något nytt också när vi vänder på begravning. Är det någon som vill tillägga någonting för begravningen så gör ni det nu. Det här var den finaste begravningen Järvin någonsin har varit på. Jag tackar dig, tack så mycket. Åh, shit! Kommer tårarna.
kunde vara med. Så ska vi dra idag eller? Jag kan inte med skiten längre. Jenny, vi sitter på lite på Micke, är ni så här, vill gå och titta på barn eller? Jävlar vad bra! Kan han ett kik på barn? Ja, farsan skrev det, ja det gjorde han. Det är Frida, nyp mig till stjärten. Farsan skrev det. Jag nyp inte dig, kom också. Jajamän, det gjorde du visst. Jag är ju framför dig. Det var jag Sully, förlåt. Youtube highlight, ja det är ju lätt att det. Du Sully, du får passa dig för Frida. Sist Järvi var på sökning. Någon som vill gå och titta på barn. Järvi, kick mig! Jag har sagt det, jag har sagt det. Järvi, jag älskar det, fattar du det? Frida, nej, nu är vi inte här på hat eller vad är vi? Tackar alla som kom, jag tackar alla som kom, ni går förbi, går före. Tack alla som kom. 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 Tack du som kom. Vad fan händer? Vadå? Vad fan hände där? Hur är det Jenny? Det var ju ting nice det scenariot ju. Riktigt fint var det. Vi ska ha en kolon in till stan med sirener. Absolut. Och kör sakta. Det är YouTube highlight för det är det bästa PLRP-servern än så länge. Tveklöst det bästa scenariot i LRP-servern än så länge. Det är helt otroligt ärligt talat vad bra det var. Det är liksom att det där kan ske är ju så jävla mäktigt ärligt talat. Står det kvar en person nere? Han sörjer än gör han.